Inte mer så. Lägg er på sängen. Jag vill inte. Lägg dig ner. Du ska ligga då. Ner, hora. Han ska vara lite över dig. Kom ner. Nu jag kan inte vara riktigt min för helvete. Okej, Rickard, du ska vara lite över honom. Vad ska du heta? For the first time, we have a new filmer! And for you who don't know, that is my sister. She wants Tony to clean her room for money. That bitch! Evil! Pure evil! Ja, men Lena. Next time Noah. Och så man har någon. Oj. Krävande kvinna! Krävande kvinna! Herregud! Mina är filmar. Ja. Ja, det är det. Sen ska han typ springa efter oss i trappan. Då var det release. Du ska skriva REAP. Okej. Filma bollen när vi springer upp. Filmar du nu? Jo. Och sen kommer upp och sen när han är borta så... Okej, vänta. Titta på TV:n. 1, 2, 3. Reklam. Try cockert. Puff! Try cockert. Spices of your sex life. Ja. Okej, vänta. 1, 2. Jag säger bara try cocker. Try cockert. Cockert, inte cockert. Try cocker. Try cocker. Try cockert. Try cocker. Vad? It's empty! Oh no! Try cock, say that. Try cockert.